Här är alltså första kalenderluckan som ska öppnas. Åh, fy fan! Den här gillar jag. Jag börjar bli riktigt less på glöggen här. Nej, det här är just... Ja, nu testar vi den mer traditionella glöggen. Är det original? Ja. Den här har jag aldrig smakat. Oj, den här var god. Det är det så den smakar? Jag älskar ändå våran glöggkastrullhållare. Ja, det är ju. Nej, inte. Inte än. Aj! Oj. Det har hänt en olycka. Vi måste vi kolla här där. Hur mycket har vi kvar här på våran glögg? Tre flaskor har vi nästan druckit. Okej, okay, jag tror att jag dricker upp den här. Drick upp den nu den sista, så ska jag hälla upp lite det som är kvar. Okej, okay, ge mig den. Uff, det här är vitvinsglögg. Då fyller jag på så ska vi se. Det är ganska bra. Men håll lyssnarna uppdaterade medan jag fyller på här. Vi har lagt upp en bild på vårt pepparkakshus inne på vår Instagram Power It Radio. Kan man gå in där och kolla på. Det ser ut som en blandning av näsblod och utlösning, skulle jag vilja säga. Jag måste ha en pizza. Ja, jag är också sugen på en falafel tallrik med extra vitlökssås och massa kebabsås. Ja. Så är det någon som är i krokarna som är sugen på att träffa mig? Falafel. Och Erik. Men jag äter ju inte kött ju. Är det falafel? Är det eran motsvarande till kebabrulle eller? Vad är fyllerkäk för dig? Det bästa? Ska jag vara helt ärlig så är det en margarita med pizzasallad och massa vitlökssås. Okay. Det är min go for. Jag vill ju ha så här. Det finns ju, i Alvik finns ju två pizzerier som har så här grymma pizzor. Ja, och en pratade vi om här om dagen, den i hörnet där. Den är som ju bäst. Din kusin. Nej, alltså gemensam ingift kusin. Ja, typ alla syrianer är kusiner med varandra. Så ja, nästan. Men det, och grejen är så att det är jättegott. Mitt i veckan så går ska vi gå och äta en pizza, då går man dit och äter. Ja. Men när man är fyllehungrig, då vill man inte ha den här fina pizzan med den här roccola och mozzarella. Nej, det är sant. Då vill man ha den här flötiga. Mm, den här fettiga där det rinner bara fett från osten. Jag fattar inte grejen. Ni håller på att köra över reklamen här. Ni måste köra reklam nu. Va? Ni måste köra reklam nu. Varför då? För det är så...